Kommer jag ihåg den? Det handlar om promille, den här. Men jag tänkte reagera. Procent handlar om per 100. 100 eller hundradel. Det handlar om den här hela tiden. Promille, den här. Den där. Så fixat, milli. Betyder att den är per tusen eller tusendel. Som jag har 5 tusendelar, det är 5 promille istället. När kan man använda den här? Jo, det är många på nyheterna så använder man promille när man pratar om hur mycket alkohol man får kroppen i varenda alkoholintag som ni som förarna använder dricker, till exempel vin eller öl eller sånt. Till exempel den här då, exempel här, kom ihåg nu då, 5 tusendel betyder 5 promille. Den här är 0,4 promille alkohol i blodet. Och vi har det hela som är 4 kilogram då. Och hur många gram har vi där? Eller hur många milligram har vi där? De har använt milligram där. Kom ihåg bara att vi, när vi pratar om promille och procent, det är exakt samma sätt att räkna. Det är ingen skillnad. Alltså den lilla triangel som jag har använt, det får ni använda fortfarande. Kom ihåg att det här är andelen i promille just nu. Och den här är det hela. Så för att räkna delen, då multiplicerar man andelen och det hela. Med mina trianglar som jag har haft i mina genomgångar här tills. Så... Men kom ihåg att det promille, det handlar om tusendel. Så ni måste omvandla den i decimal först. Sen multiplicera. Och sen 500 kilogram är det samma sak som 5000 gram. Nej, 5 kilogram är samma sak som 5000 gram. Och då får man 2 gram. Det beror på vad de vill ha där. Om de vill ha milligram så måste ni omvandla den här till milligram. Titta där faktiskt... vad lagen säger. Och den här personen som har 0,4 promille alkohol i blodet kommer att få böter. Jag vet inte när är körkortet blir indragen, men 0,2 promille i blodet mer än det, så ja, det är olagligt att köra. Så tänk på det när du ska skaffa ditt körkort. Eller när du har kompisar som håller på att skaffa körkortet. Tänk på att det är allvarligt. Det är inte bara böter handlar om. Det handlar också om säkerhet i trafiken.